Och välkomna till Lunchklubben. Det nyhetsprogrammet som inte är som alla andra. Det är den 15 mars idag och vi uppmärksammar en händelse angående systemmedia och i det här fallet New York Times, som är ju normalt sett ganska högt ansedda. De har drabbats av en skandal som riskerar att rasera hela tidningens rykte så som nyhetsförmedlare. De har alltså låtit en person från den israeliska underrättelsetjänsten Mossad och hennes unge släkting har anlitats för att göra ett reportage om att Hamas använt sexuellt våld som militär strategi. Och då talar man ju naturligtvis om den 7 oktober. Och det var ju ingen bra grej i och för sig. Men nu, hela artikeln bygger då på falska vittnesmål. Och så, jag menar, det här är ju avslöjat. Vad säger du, Öystein, om detta? Ja, alltså New York Times, inte bara riskerar sitt rykte som nyhetsförmedlare utan som seriös nyhetsförmedlare. Det tillhör ju träsket och mainstream-media som vi brukar säga då här i Sverige då. Man kan kalla det för systemmedia också såklart då. Och de har ju alltid slagit sig för bröstet för att vara de enda är de garanterna för seriös nyhetsrapportering. Alla vi andra är fria medier om man säger så. Vi är ju konspirationsteoretiker och det kan man ju inte lyssna på. Och de gör ju allt de kan för att så att säga ogiltigförklara, debanka ser man ju på engelska. De idéer vi har, de uppfattningar då som fria medier har, som inte är samma ägarstruktur bland globalisterna om man säger så. Så det här är väldigt tydligt och det är precis det här som bland annat vi har sagt här då under hela den tid vi har kört lunchklubben här va. Att vi har ju sagt det båda två tidigare också. Att mainstream-media går inte att lita på. Utgå från att allting är en lögn tills motsatsen är bevisad. Och i det här fallet så hade de just inga bevis. Alltså de hade inga forensiska evidens. Utan det var ju falska vittnesmål de byggde sin artikel på. Det är ju precis det de häcklar då alla vi andra seriösa fria medier för. Att vara då just godtyckliga och så vidare och så vidare. Så de faller ju verkligen här på eget grepp, just det härliga till. Dessutom så sprids, som du sa, sprids ju det här då till andra. De håller varandra, ofta är det samma kedjor, samma ägare, de här mainstream-media va. Det är det några stora Murdoch och en av de tredje i USA exempelvis. Va? Så här har vi Bonnier och Schibsted och så vidare och så vidare. Men de faller ju verkligen här på eget grepp. Och då tar de andra i samma familj, rapporterar vidare samma falska nyhet. Det här är inte den första historien som har varit falsk, som det har blivit falsk hos alla, så att säga. Ja, utan att passera gå så rapporterar man vidare, va? Och det här går ju då via de stora nyhetsbyråerna. Ja, Och exakt. då har man tyckt liksom att ja, men det kommer från New York Times. Ja, då är det sant. Och i det här fallet så har det till och med använts då som en källa för en FN-rapport Just det. om sexuellt våld. Va? Ja. Vad har vi sagt om FN tidigare? Gå ur, gå ur, gå ur. Alltså gå tillbaka till går, på säga. Det är liksom så här. Det är ju ytterligare ett bevis på. Sen har vi ju alla andra NGOs, World Health Organization som ligger under FN. Ja. Så att säga. De är lögnare allihopa och det blir mer och mer tydligt faktiskt för varje dag som går. Men det här Ja. är en artikel som vi har kikat på då från nyatider.nu som är en alldeles excellent bra fria medietidning. Ja, de har ju Med. också ett pappersmagasin som en Det har de också. arbetsgivare prenumererar på. Det är lysande. De har Ja, det gjort är om riktigt, riktigt jäkla bra va. De Det har är en gjort ganska om lång det. artikel så vi kan inte dra hela då. Nej, Men precis. utan mest prata i allmänna ordalag och rekommendera att kika gärna på den här artikeln då. Det kan vara en prenumerationsartikel, det kommer jag inte ihåg riktigt. Jo Men då, den behöver man vara den prenumerant för att rekommenderar jag läsa prenumeration. hela. Man kan läsa ingressen utan
prenumeration, men jag rekommenderar att prenumerera på Nya Tider. Det är lysande journalistik, och jag lyssnade på chefredaktören och han som driver den, Vabra Suk heter han, med tjeckiskt ursprung och en utmärkt kille. Han höll ett fantastiskt föredrag på senaste bok- och mediemässan dessutom. Han är väldigt, väldigt påläst och mycket duktig. Ja. Men sen en annan grej här då. De här mainstream-media eller systemmedia-källorna, de säger sig att aktivt motarbeta spridandet av desinformation. Okej? Okay? Ja, okay. Ja, vad gör de själva då? Ja, det är det som är så patetiskt, va? Ja. Och därför känns det faktiskt riktigt roligt, tycker jag. Mm. Och det är medvetet valt uttryck. Det känns riktigt skadeglatt och roligt att just de har halkat snett här ordentligt. Mm. Och frågan är om inte de här underrättelsetjänsterna, de har infiltrerat, kan man ju säga, lite överallt. Det här är ju ett sånt, det här är inte det att hon har blivit den här Anat Schwarz, som hon heter, för detta chef då för israeliska flygvapnets underrättelsetjänst och filmarbetare, va? Och de har sysslat med AI också. Det är inte det att de har headhuntat henne på något sätt, eller raggat upp henne för att göra ett reportage. Hon har ju såklart infiltrerat och sett till att de ber henne om det här. Ja. Det är så det går till. Och troligtvis, säger jag i alla fall, jag kan ju inte ha belägg för det, men det, så här går det till på flera håll, och det är säkert många av de här nyhetsbyråerna också som har, kan man säga, icke goda, alltså de har infiltratörer som Nej, men inte har grejen goda är ju avsikter. Att syftet med det här reportaget, det var ju att få världsopinionen att gå till fördel för Israels bombningar i Gaza. Det är ju självklart. Men det här har ju avslöjats av fria medier, och inklusive då Nya Tider i Sverige som tar upp det. Helt och hållet en opinionsförsök, alltså försök att vända opinionen. Det är precis som media sysslar med i hela Europa och hela världen i princip. Att Ryssland håller på att förlora kriget mot Ukraina, det är den gängse lögnen som sprids hela tiden i media, medan vi vet att sanningen är en helt annan. Man kan ju vidare på tal om, visst är det så, Håkan. En annan då, The Intercept, granskande nyhetsorganisation, Intercept, den 28 februari skrev då de att envikt just den här tjejen då som gjorde det här reportaget. Och hennes unge släkting också då. Ja, precis. Ja, hon var inte ensam, men och så hade de ju vittnesmål som var falska då. Men enligt Intercept då, så menar ju då de på att hon, Schwarz, hon sa att det var New York Times ledning som kontaktade henne och inte tvärtom. Just det. Och exakt på vilka grunder de ville att just hon skulle skriva reportaget framgick inte. Men det är så här underrättelsetjänster jobbar. De ser till, som jag sa, att de blir så att säga upplockade. Va? Mm. Det är ungefär som man brukar säga, det är kvinnan som väljer den man som ska välja henne. Det är av den samma devis. Va? Det är tillrättalagt så att det ska se ut och verka som att hon faktiskt blir upplockad. Va? Annars blir det svårare att infiltrera, såklart. Men de vet hur de ska göra de här. De är drillade och kan sin konst. De har gjort sin läxa, helt enkelt. Ja, man kan ju undra också. Jag menar, New York Times är ju ett gigantiskt företag. Ja. Börsägda och så vidare. Va? Och då vet man ju vilka som egentligen styr och ställer. Det är ju inte redaktionen som sitter i sin skyskrapa där på Manhattan, utan det är de som sitter på Wall Street som bestämmer vad som ska skrivas eller inte skrivas. Mm. Och media har ju en oerhörd makt. Jag såg ett reportage med den här utlandsfödde riksdagspolitikern som jag inte kommer ihåg namnet på. Han satte sig ner och pratade med de här demonstranterna utanför riksdagshuset. Alltså de har suttit där i flera dagar med Greta Thunberg i spetsen. Och frågade dem om vad
var de har fått informationen om att jorden går under och att det är en klimatkris. Ja, men det står ju i alla tidningar, sa en av de här. Och, ja, det såg det till. Ja, det är så det går till. Hjärntvätten är som den är, va? Ja, det är inte klokt. Alltså, det är dags för de som ännu inte har vaknat att börja göra det snart, va? Vill ni verkligen vara sista man på tåget att ha förstått att hela skiten är ett jävla bedrägeri? Jag ska läsa vidare bara lite kort om den Ja, här gör det. Anat Schwarz. Hon är ju skitsnygg tjej, va? Men det ska man inte blanda in, för då blir man ju påhoppad. Men vilken väg hon har gått för att få den här artikeln, det är svårt att säga då, såklart, belägg för, va? Men hon var ju en av de som skrev artikeln här då i New York Times, som vi sa då. Hon blev rekryterad utan att hon hade någon tidigare erfarenhet av granskande journalistik. Hon är född 1978, alltså hon är knappt torr bakom öronen med andra ord, och examinerades från Thelma Yellin High School for the Arts i ämnet teater. Hon är även utbildad inom tv och film och har verkat som filmregissör, bland annat med den prisbelönade animerade filmen Waltz with Bashir, regisserad av Ari Folman. Säger mig själv ingenting i och för sig, va? Nej, nej. Hon har verkat, då, som vi sa, inom Israels underrättelsetjänst kopplat till flygvapnet, va? Och 2020 började hon arbeta inom artificiell intelligens på företaget Value AI i en informationsanalytisk roll. Det är lite spännande bakgrund med tanke på att Ja. hon råkade bli tillfrågad om, om hon kunde göra ett reportage om det här. Gud, Ja. så pinsamt det måste vara för New York Times. Men vi vet ju, vi som följer med internationella fulmedia, att de är lögnare i mainstream media när det passar dem, och det är väldigt, väldigt ofta. Och det beror på att ägarna har ett direktiv egentligen som är oskrivet, men som alla redaktionschefer förstår exakt vad det är de vill ha fram för någonting och vad man inte får visa, va? Och man kan prata om, det här går igen då vad gäller exempelvis där klimatalarmismen, kriget i Ukraina, även här då såklart Israelkriget då. Överallt, det är ett narrativ, va, som byggs upp, och sen följer alla bokstavligt det, alla mainstream-media. Det är så det går till. Ja, visst är det så. Det tråkiga i Sverige är ju att förmodligen den största nyhetsförmedlaren vi har när det gäller spridning, det är ju statens egen, det vill säga SVT. Och de är precis likadana, va, som ja, nu i det här absolut. fallet. Ja. Ja. Det heter public service, men det är ju inte det. Det, Nej. Det, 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 det är statens Nej, det är ju service. Statens service. Ja, det är statens service, exakt, va. Så att det är ännu mer tydligt på något sätt, va? Där är det ännu falskare, eftersom de heter, eller kallar sig för, jobbar med devisen att de är public service. Ja. Det gör ju inte New York Times. Nej, nej, de är ju, sticker ju inte under stolen med nej. Att de är en helt kommersiell verksamhet. Exakt, Va? exakt. Ja, så att Sveriges Television, de är ju värst utav de värsta, faktiskt. Sveriges Radio och Sveriges Television. För de utger sig för att vara, så att säga. Det är därför det blir så här patetiskt också. Alla makthavare i Sverige, politiker, som pratar om demokrati och det är ett hot mot systemet och demokrati. Det blir ju ännu mer larvigt och fånigt och banalt, hur jag nu ska uttrycka mig. För att det är ju precis tvärtom. Det här är medvetet. De gör så här för de vill att folket, de ska hållas kort, de ska hållas i schack, och de ska inte få störa statens eget narrativ som stavas diktatur och tyranni mot folket. Precis. Ja, ungefär där står vi. Men den slutgiltiga uppmaningen från vår sida, det är precis vad du sa inledningsvis, Öystein. Betrakta all nyhetsförmedling som osann tills bevisen är lagda på bordet. Om någonting stämmer eller inte. Och det här med desinformation, ja, nu har man ju i USA börjat knipa åt hårt. I världshistoriens snabbaste kongressbeslut så har man beslutat att förbjuda TikTok i USA. Och nästa på tur står ju naturligtvis Twitter och X, Facebook, YouTube, allt annat. Men det här har inte gått igenom i senaten ännu, så vi får väl hoppas på att senaten tar sitt förnuft till fånga. Jag tycker inte TikTok är något bra, men
Samtidigt så har jag ingenting emot att det existerar. Jag behöver inte kika på det om jag inte vill. Nej. Men det kommer en del bra grejer därifrån. Jag har snappat upp en hel del intressanta grejer. Just för att YouTube länkar ju till TikTok ibland. Och det dyker upp TikTok-baserade program på olika sociala medier. Jag tycker inte det är något fel. Då har man tyckt att det här möjliggör kinesisk spionage på västliga medborgare. Men de har inte lagt fram några bevis på det. Nej, Överhuvudtaget. Ja. Och hur kan det gå igenom på en vecka? Ja. För en vecka sedan fanns inte den här promemorian, det här förslaget om att förbjuda TikTok. Det är bara pang! Ja. Nej, världen är upp och ner och den är falsk och den styrs utav utav tyranner, lögnare och maktgalna psykopater kan man säga. Det är min uppfattning i alla fall. Den är helt korrekt. All right. Vi säger så då. Jag har en del att pyssla med min första lediga dag på en vecka. Så att vi tackar publiken. Jag måste också bara berömma våra tittare. I gårdagens kommentarsfält som vanligt. Helt fantastiska kommentarer. Vi har en oerhört informerad och kunnig publik. Ja, tänkte säga det, va. Intelligent, kunnig, analytisk publik måste jag säga. Och det säger jag inte bara för att det är så mycket positiva kommentarer, utan när man läser man kommentarerna så det går inte att komma till någon annan slutsats, va. Det, trots att vi inte censurerar bort det som är eventuella små nättroll som dyker upp Nej, ibland. de låter det för det mesta vara. Det är inga problem alls. Man får ha olika uppfattningar, så enkelt är det. Alla kan inte tycka som alla andra, det är helt självklart. Ja, men tusen tack i alla fall. Så återkommer vi igen och jag kommer att köra en live på söndag med en ny spännande gäst förhoppningsvis. Jag kan inte lova någonting, men det blir nog så. Och ser fram emot det. Och det är jättepopulärt med mina livesändningar. De ligger på över mellan 6 och 10 000 visningar. Hela tiden, så det är vi också jättetacksamma för och därför vill jag inte bryta traditionen. Och tack och lov så har jag möjligheter på söndagar att genomföra det hela. Och tack igen Öystein också för dina kloka kommentarer, så hörs vi sen. Ja, tack själv och detsamma. All right. Ha det bra nu allihopa. Hej då.